Hej och välkomna, så ska ni vara till en video. Det är en hund som jag har köpt i Grekland. Kanske inte i Grekland men på flygplatsen. Ja, det är i Grekland, Agnes. Ja, och sen har den ett bälte, ett koppel. Och man kan ta av den. Sådär. Nu är den av. Och så kan man ta på den igen. Det är lite svårt, men jag kan visa hur man gör det. Agnes, ska du visa vad de kan göra? Ja, och det är min brorsa. Och titta, man Ja, jag trycker filmar. på svansen. Jag filmar. Så bajsar de. Ja, den bajsar helt enkelt. Små pluttar, det är inte riktigt bajs som ni trodde. Nej, det är bara bajskluttar från hunden. Om ni vill så kanske ni vill titta på min brorsas video. Den är mycket bättre än den här. Ni kan bara söka på visar mina fidget spinner. Ja. När ni är inne på min kanal då ska ni bara skriva skriva det. det. Får ju gärna se den här videon. Men om ni vill det. Agnes, kan du visa vad de andra kan göra nu? Ja. Nej, men kan du visa vad de kan göra nu? Kolla, om man vrider den här. Ja, det kan jag visa. Man vänder på den här. Man drar i kopplet och så går den. Ja. Man måste följa den. Då det är så jättebra. Jag älskar den här hunden. För att den är jättebra. Och jag ska bara se en sak. Jag filmar dåligt. Jag måste leta efter det här kexet. Som Kexet? Ja, det är Ja, just det, man kan sätta den i munnen. Japp, och han har helt rätt. Men jag har också lite mer saker. Men det kanske man kan ta någon annan gång. Om min brorsa vill det. Men ja, så tack för att ni kollade på denna video. Glöm inte att lämna like och så prenumerera om ni inte redan gör det. Så ses vi i nästa video. Som jag tror kommer idag. Det kommer bli väldigt mycket videofilmande idag. Så Agnes, har du något att säga? Hej då, eller? Hej då! Hej då! Tack så mycket att du var på den här videon. Hej, hej.